Magnus, vad tror du nordafrikanen syns om varför? Spör du mig? Vad jag tror? Jag tror att nordafrikaner är digga vafflar. Alla älskar vafflar. Alla älskar vafflar. Hans Waffel är på plats i Marrakesh för en storslagen expansion. Bli med och spred norsk matkultur i Nordafrika. Skriver om det i avisen, du ser hon på TV. Har hans varför är här, du får bara leva med det. Världens gang droppet den, Aftenposten droppet den. Amazon lägger TV, du hittar ju över en kopp med te. Oslos bästa kafé, undertegnet det kan underskriva på det. Dropp, Maggan, Sara, Larsen, Deli. Har hans varför är min favorit för evig. Är ni så dig då helgen rullar in? Frittgående hönor, bitch! Nu har vi fixat alla ingredienser, smör, tagine, mjölk, allt det där, ägg. Nu drar vi en stek och vaffla. Vamos. Så dig då helgen rullar in. Du vet vilka ägg har på mitt sin. På mitt sin, baby. Bara svarfälla öppen igen. Alla älskar vaffla. Alla älskar vaffla. Alla älskar vaffla. Mamma och pappa. Älskar. Älskar. Typ, nu har vi brett det här. Brett med vafflor. Nu ska vi ut och tömma det. 5 dirham styck. 5 dirham. 5 dirham. Vamos. Waffles! Harald's waffles! Best waffle in the world. Very good. Norwegian bakery. 5 dirham. Five Norwegian food, all the way from Norway. In Norway it's 30 dirham. Here it's 5. Have a taste. Okay, tell us how good it is. Tell everybody how good it is. It's delicious. Yes. It's good. Yeah. Can't wait. Alaska waffler! With the monkey machine, you have a picture, you get the free waffle. Immense, Ali Eskil waffle. Yeah, very good. That's it? Yeah. Ali Eskil waffle. Waffle. It's like a pancake. It's like a pancake. This is like a pancake, but only better. Yes, that's it. Okay. So good luck. Okay. Thank you. Nice to meet you, Ali. Bye-bye. Thank you. Thank you. It's you. Come on. No. Yeah, it's okay. Good. Can you say this on camera? Allah elsker waffle. Allah is good. Yeah. Say it like this. Good. Allah elsker waffle. Allah is good. Good. Waffle. Very good. Snakka, Haralds waffel, baby. Haralds waffel, Haralds waffel. Det är Haralds waffel. Haralds waffel, baby. Haralds waffel. Haralds waffel, det är Haralds waffel. När man lagar waffel är det jävla viktigt med god mjölk. Väldigt viktigt. Vad bättre än färsk geitmjölk?